90-talet. Jag trivdes bättre. Jag tror många trivdes bättre då. Det var inte massa jävla troll. Det var inte massa sjukningar, pang-pang. Det var inga som sprängdes och alla såna här saker. Hej och välkommen till min nya video som består av två saker. Den ena saken är att det finns två stycken, eventuellt fler, som påstår sig att jag skulle söka M.M. Nej, är svaret. Ni får sluta med de där jävla dumheterna. Det gäller till dig Adam, och det gäller till dig Game. Jag söker inte längre. Utan jag söker en flickvän, framtidssambo, framtidspartner. Det är nämligen hon som ska få ge mig. Lägg av med det här tramset. Okej, den här uppfinningen skapade jag faktiskt igår morse faktiskt. Jag har liksom bjudit på så mycket själv. Jag har bjudit på så mycket videor. Jag har blivit lekt, jag har blivit driven, jag har blivit helt och hållet sviken och allting under alla mina 36 år. Jag tycker att nu får det faktiskt räcka, va? Det är liksom, nu ska tjejer få bevisa att de vill ha mig. För det är så att killar kan ju få sina tjejer ganska lätt. Och tjejer, ja, de är ju jätte omöjliga att få idag. Men idag har jag i alla fall 11 stycken. Och därmed måste jag göra ett form av en stängspärr. Alltså stänga dörren för resten som vill ta sig in i tävlingen och vinna mig. Man ska vinna mitt förtroende, man ska göra bra ifrån sig och man ska även visa sig i cam med headset eller vad de har för någonting. Men ändå liksom ljud och bild är viktigt och de ska kunna imponera på mig också. Jag får se hur det går. Jag har gjort det här i 5 delar. Som ni kanske märker här. Och vi börjar med Skype date-tävlingen som det står här uppe. Så är det så att live del 1. Där ska man göra ett gott intryck och ha kul i liven. Efter den, då sätter man sig ner och funderar. Är det här en tjej för mig som jag vill se mer utav? Ja, är de det? Då kommer de till del 2. Live del 2. Vilka vill man se mer av och lära känna? De får en till plats och chans i 2:an. När de här två grupperna är klara, då blir det någon form av att vilka är det som är mina favoriter som man vill liksom ha mer utav? Då kommer man till live del 3. De favoriterna man gillar bäst kommer hit. Det är väl bra. Sen del 4. Då kommer vi till både 2 beståndsdelar. Och då är det så här. Man kan ringa mig på min Nokia 7. Den numret kommer jag ge ut sen. Inte nu. Nej, det är hemligt. Och så kan man även skypa extra mycket på del 4. Del 5. Då träffas man och dejtas, tar en fika, eventuellt en lunch och bara fortsätta framåt. Då är det antagligen 2 eller 3 stycken kvar, skulle jag gissa. Segraren får bli min framtidspartner. Och vad är det man ska ha som krav på det här då? Jag tror ni vet det redan. Gör precis som ni tjejer brukar göra när ni får era pojkvänner. Vinn mitt förtroende. Så kanske du här står som segrare 2020-2021 om att bli min flickvän, framtida sambo och partner. Den här idén var inte så jätte enkel. Jag har tänkt många gånger på att försöka hitta någon form av en bra term, för det är så många som vill
som jag har haft kontakt med innan och som jag vill ändå ge en chans till. Men så kommer det liksom det här med att alla är ju jäkligt fina. Alla, några stycken är ju faktiskt mina favoriter. Men jag vill ändå liksom ge alla en chans. Och som att Lovisa duckar för väldigt mycket. Och vissa är sådär. Så tänker jag liksom att alla ska få en chans att visa vad de kan nu. Nu vänder vi på steken. Att det är tjejerna, kvinnorna, som ska få visa hur seriösa de vill och hur mycket de kämpar för att just jag ska bli en del av deras liv liksom. Det är viktigt. Och visst kan man göra en presentationsfilm även av sig själv. Det kan man göra också. Och vi får se hur det går. Nu ska jag mäcka ihop det här och lägga in i YouTube. Jag kan eventuellt lova att kanske göra en live ikväll eller imorgon. Självklart. Sen vill jag även poängtera att jag vet att många av er tryckte tummen ner till min senaste film. Men jag har fattat det som att den filmen var lite väl för lång. Och det fattar jag. Så därför kör jag bara högst till 15-20 minuter redan efter. Så att den senaste filmen var ett undantag. Ja. Och dessutom, om jag nu får lägga till det här med Skype-date-tävlingen. Då kan man inte lura. Man kan inte vara oseriös. Man kan inte vara ett troll och sådana saker. Utan jag är faktiskt 99% säker på att det här är en bra uppfinning. Nej, jag tror faktiskt väldigt mycket på den här idén faktiskt. Det gör jag. Så att... ja, jag vet inte. Är det någonting... Just det. Jag har också en annan grej som jag vill nämna också. Och det är... jag ska framöver också göra en video på era... frågor. Jag antar att ni har ganska många frågor eller i den videon vad det är som ni vill fråga mig, och så gör jag en video på den i sånt fall. Jag måste lägga till också att det här kommer också att medföra att jag kommer att bli väldigt lite tillgänglig på YouTube också. Så det kommer bli mindre live på YouTube och jag måste lägga mer energi till det här, lägga energi till en annan sak också. Men jag tänkte att jag börjar med det här. Och jag tror att det blir en bra början. Så att live del 1, 2 och 3 kan bli en bra fördel faktiskt. Och sen del 4, 5, då livesänder man extra mycket. Men det här är en bra början. Jag tror att det här kan vara en bra uppfinning faktiskt. Och sen ska jag också göra små korta videor också hela efter. Sådär, och lägger upp den på YouTube. Ta bort förbuden hos den människan.
Montörskompaniet.